Du där. Då var det. Eller hur det va? Det tillhör att bli riven och så när man gosar med katter. Jag har inte hållit på med några trevliga saker för mig längre. Men? I min soptunna har det varit en mus och rivit sönder alla grejerna. Så att det blivit... Var den kvar när du öppnade? Ja. Tog du... Är han kvar där ännu? Nej. Dräpte du den? Den hoppade ut. Du skulle ha stängt luckan och ta med katten och sätta ner den. Nej, det var inget trevligt i den luckan lådan. För att allt det här som hade liksom blivit... Sörjigt. Små som kräp omkring. Jaha, likmaska typ. Så att jag fick... plocka ur allt. Pärlsvans. Och göra klorin-grejer. Klorinskurat. Rått jävlar. Lagt någon mus som jag trott var död i den här. Hon har tagit sig in där och hoppat upp i soptunnan. Det måste vara. Jag hör inte vad katten säger. Jag vill ha kör. Det är en grej här. Jag vill nosa på korvsnutten där, snälla mattan. En liten bit, utan skinn. Den är lagom. Jag känner inte igen maten. Det ska vara från burken. Nej, det var inget roligt alls. Det är roligt, det händer saker så här. Ja, ja. Din dricka nu här. Det är gott. Gott, gott. Ja. Aj. Jag badade igår. Ja. Vad skulle du ha en tunnare linneskjorta? Ja. Den här bommar. Mm. Den är lite rätt, den är inte så tajt. Oj, vad så farlig. Halsen, ja, den är den inte. Den är vid. Den är vid, det är bra. Jag drar i dem så här. Hur är det? Det är V-ringade t-shirt, det går inte att få tag på idag. Jag måste köpa så här XXXXL eller vad det är. Jag tror det är 3X. Två eller 3X. Jag köpte nästan en Lidl. Färger, det ska vara färglat. Ja, men det var liksom så här gråblå. De är så roliga. Jag vill ändra. Nu har den i fönstret. Jag vill ändra. Vad tar ni för katten ut i fönstret? Inget. Ungefär 6000. Extra pris. Nej, jag vill pippa med. Vi tror kanske. Jag vill inte göra. Vi tror pippi. Hör du då, skitunga? Jag vill inte rocka. Vi får väl åka dit. Känns det för jävligt att det är lokalkost? Nej, såklart. Miljarder som är... Det började igår redan. Det slutade 4. Så det kan vara... Boop. Att man kan köra in i stan och parkera. Förra året, då kom jag för sent. Då kom jag vid 4:30. Då hade de flesta plockat bort. Jo, det kanske är slut på provsmakningen också. Ska åka iväg dit då? Vi åker, ja. Mm. Jag tror att ni får pröjsa en avgift i varje stånd. Hur tycker jag?